Vänta. Nej, minus 3000 plötsligt. På bara... Okej, okay, vi... Va? På fyra sekunder, eller på typ 6 sekunder har jag gått 1000 block. Just det, nej, vi använder inte hacks, vi använder speed 255. Man kan göra så här. Oj. Nej, jag har gått minus. Minus 7000. Alltså jag sneakar och kan hoppa över ett, en typ uttorkad damm. Ser ut som det. Nej, jag är på minus 10000. Alltså om ni sett någon speedhacker någon gång, så det är så här det ser ut att styra då typ. Fast det, alltså det här kan alla göra. Som sagt, det är bara slash effect. Så ditt namn. Jag tänker jag får bli operator. Ja, alltså, tack. Sen så vilket speed eller vilken potion ID som då är 1. Sen så typ hur länge kan man skriva 69 år. Och sen så hur mycket och 255 är det högsta. Så det fast verkligen inget test. Ah. Ja. Ja, jag ska se hur. Nu går jag helt vanligt. Och jag måste generera 19 jag kan gå alltså. Oh shit. Jag såg det. Åh, lol. Flang du mot torchen? Nej, jag går bara till något nytt ställe. Jag går på ingenting. Åh, oh, jag går på ingenting. Ja, ah, det är läskigt. Jag svävar i luften. Hit. Åh! Oh. Eller är det fel? Nej, du måste ju generera om. Mig står det att jag inte är inne på servern. What? Det står att... Det står att du joinade och leftade. Va? Jag är inne på servern. Inte för mig, lol. Jättebacke. Jag crash, jag säkert buggar upp den eller någonting. Ja, för mig, alltså, för mig står det att jag joinade servern. Nej, det står att jag lämnade servern. Åh, vad läskigt. Så ändå är jag kvar på servern. Och när jag kan teleportera mig till dig. När jag klickar, ser du mig? Ja. Men kolla på tab. Jag vet, på tab finns jag inte med. Nu finns jag med. What? Det där var konstigt. Okej, det där var lite lol. Men nu ska jag stänga av där. Då kan man dricka mjölk. Mjölk. Vad är det här för typ dispensers? Just det, Filip gjorde något sånt här. Jag blev lite galen på honom. Han gjorde så här. Över hela mina byggnader. Just det. När du var på med redstone grej så satt jag banade bats i dem. Du laggar till de här. När man placerar bats. Så jag tror jag överblastade min dator lite. Där? Är det bara grisar? Oh my god, det är asmycket grisar här nere. Det är säkert det här som laggar upp allting. Kolla på dem. Eller satt du dit dem? Jag springer omkring här inne. Hittar du dem? Ja, de låg här inne. Jag bara, först såg jag härifrån, jag bara, ja, det där är väl pink gull eller? Kolla. Vänta, nej, jag hinner inte se. What? De dog innan de exploderade. Åh, oh, shit, hur mycket kött. Hur mycket kött fick du? Kolla i det. Survival inventory. Typ 3,5 stack. Åh, det var nog en del. Vänta, vi gör så här. Blocka för, okej, nu är helt mörkt. Så. Sen så gör vi så här. Bats. Aj, mitt huvud! Nej, men det låter Mjau. Hör du? Jag har aldrig varit med om så här mycket bats. Så här mycket bats finns inte ens i batcaven. Ah! Okej, vi slipper ut dem. Flyg, mina små fåglar. Åh, oh, det ser ut som insekter typ. Nattfjärden där. Åh, vad äckligt. Här. Jag vet, de flyger bara uppåt. Kolla när de laggar när de rör på sig. Nej, fel ställe. Kolla på alla grisar, vart kom wow, de ifrån? Det är såhär, ute i ingenstans här. Vart kom alla grisar ifrån? Jag vet inte. Grisar plus. Och nu är det bats överallt. Åh, oh, vi har försökt den här världen med, Filip. Det är att jag hoppar och varje gång jag landar så springer jag. Vi kan göra en liten rolig, en liten trollgrej här. Oj. Det är kul att hoppa omkring. Det är så lag. Oh shit, vart kom du ifrån? vi kan göra så här. Jag har inspekterat det hela tiden. Det är farligt att gå på marken. Kolla, du jag landar och sen pop! Du vart verkligen pop! Och så blir du fram du. Ja, flyger du bara. Pop! Vänta, för mig står det still.
Nu, oh, sitter lagga till. Wow. Varför flyger jag av? Är det för att jag står på en dispens? Räknas det inte som ett fullt av? Varför flyger jag av? Jag borde väl inte flyga av om jag tycker shift. Jo, det gör jag ändå. Nej, inte nu. Oj, fel. Okej, nu. Det här är en fin grej. Vi ser hur gör man den. Nej, får det bli. Nu är jag helt så här. Så här blir det. Tror vi. Nej. Jag ska ändå dra nu. Ja, okej. Hej då. Ja, hej då. Åh, lol. Måste tänka efter det här. Den ska in där, tror jag. Åh, oh, just det ska vara... Sådär, tror jag. Nu. Nej, just det. Är det kanske ett block? Ja, den här grejen kanske ska vara ett block hitåt. Det här går ju jättebra. Nu. Ah! Så ser jag ut såhär. Nej, det är det som var... Och nu kan vi göra såhär. Gjorde jag. Fortfarande längre kvar tills vi får ut här. Okej, hur mycket en till? Oh, nej, jag råkade screenshot. Många... Är det slut här igen? Nej, det är typ... Har lagat upp. Eller? Vad händer? Oh shit, vad det låter. Just det där, sådär. Oh, jag har buggat upp den. Ja, oh, det här kommer lagga sönder. Sådär ja. Sönder den. Nej! Vad gör jag? Nej! Wow!